Utanför stallcaféet har vi träffat Riccardo Bianchi som ikväll kör två hästar på Kalmartravet, bägge två inom V5 och bägge två gör årsdebut. Vad har vi att säga om den första som heter Vestibo on the News? Och en jättefin häst tycker vi. Han har startat bara två gånger för Håsen, har vunnit lätt en och sen han var rätt så bra efter. Men sen han fick en lite infektion i kroppen, så det tagit lite tid att hämta sig. Så ja, som sagt, det har tagit lite tid, men nu är det allt det som det ska. Har jobbat på banjobb innan den här starten eller? Ja, han jobbar en 21-22 tempo i banjobb innan det och sen vi trycker tempo lite hemma. Så jag tror att det är rätt så bra, bra form. Okay. Sen har vi nästa i V5-avslutningen och det är ju en kanonhäst, det är ju Pato som också gör årsdebut. Han gjorde årsdebut förra året på Kalmar och lever du upp till den debuten så åker du väl hem med ett leende på läpparna? Ja, absolut. Att göra en svensk rekord och lång distans, vi var jättenöjda faktiskt. Vi har inte trodde det kunde vara så bra. Hoppas det ska bli igen i år. Vi får se. Det får man se. Ja, hur har han tagit? Har ni haft banjobb med honom också så han är lika väl förberedd? Vi hade en banjobb några, kanske en månad sen eller någonting. Men sen vi har trickat några gånger hemma och han har tränat fullt hela tiden, sista i alla fall 2,5 månader och vi är rätt så nöjda med hästen. Summerar vi dina två chanser så är det plusbetonat på bägge två? Ja, jag tror det. De är också, om de är kanske inte helt 100% för de gör såklart debut, men de är så pass bra hästar tycker vi, så det är bra.